Ja, vi jobbar ju med renovering av befintliga bostäder, hyresrätter. Och vi har ju fått förmånen då att bli utmanade av att ha situationen att vi har Sveriges kanske betalningssvagaste målgrupp, våra kunders kunder, hyresgästerna. Och för att klara av de utmaningar som finns i de lägenheter som behöver renoveras så behöver vi både anpassa oss kostnadsmässigt till den målgrupp, slutmålgrupp som ska betala det vi gör. Någonstans måste det betalas. Och då är det vår skyldighet att hitta en så hög produktivitet som möjligt utifrån kundernas, slutkundernas behov. Så att vi har utvecklat en egen modell som heter Monexa-metoden som bygger på fyra perspektiv där vi hittar den så att säga bästa kompromissen utav alltihopa. Och den är uppdelad i fyra delar som sagt. Den bygger på att vi gör en analys av själva bostadsbolagets ägare. Vad vill de med renovering? Vad ser de behoven? Hur länge ska de äga? Och vilka andra projekt pågår? Vilka avkastningskrav har man? Och så kanske vi hittar en 15-punktslista. Det här vill de få gjort då. Men det andra perspektivet då som också måste hanteras, det är hyresgästen. Och det kanske är det som många glömmer idag, att lyssna på vad har de för betalningsförmåga, för vilja, hur länge vill de bo kvar, vilken demografi har vi, hur många bor där och hur många barn finns och hur stora är familjerna och så. Och vad är de mest nöjda med och vad är de minst nöjda med? Vi brukar be dem räkna upp sina fem starkaste svordomar, hur skulle de vilja ha bort och fixa och så då. Den tredje perspektivet, det är själva huskroppen. Alltså läcker stammarna och rören och är köken dåliga och de kan inte liksom få till diskmaskinsinstallation. Man måste ju ta hand om det givetvis också. Det är de tre så att säga statiska bitarna, det finns där. Det fjärde perspektivet, där vi är duktiga på då, det är att se till att det här genomförandet blir så optimerat som möjligt. Att vi får så hög produktivitet, får så lite ställtider som möjligt, helst få till lite skalfördelar. Och hur mycket kan vi av det som ska göras? Kan vi prefabricera på fabrik? Och hur mycket måste göras ute i lägenheten då? Och de här fyra perspektiven väger vi sedan samman. Och så ger vi kanske ett par, tre förslag till bostadsbolagets ägare så att säga. Och talar om att det här är vår analys. Det här har målgruppen råd med. Det här behöver huset. Och det här anser vi att vi ska göra nu. Kanske också ett förslag som säger att om 5 år behöver vi kanske göra det här. Men det behöver vi inte göra nu. Så att vi avgränsar, vi gör inte de här stora rotjobben som man gjorde förut där tak och fönster och lekplatser och parkeringar skulle göras samtidigt. Utan vi utgår ifrån de som bor, kunden, och så försöker vi hitta bästa behovet just nu. Och sen är det vårt ansvar att se till att göra det här så bra som möjligt, så effektivt som möjligt. Ja, vi har ju, det är en traditionell bransch som vi jobbar i, fastighetsägande och byggbransch som det här korrelerar mellan då. Och där handlar det om att man väldigt mycket vill hålla kvar i gamla rutiner och gamla metoder. Och vi vill ju lösa upp dem och vi vill tänka på ett annat sätt. Och vi försöker likna flerbostadshusförvaltande med sin egen villa hemma. Där slänger man ju inte ut sin man eller fru och sina barn och sätter dem i en barack på ett halvår för att nu ska vi totalrenovera. Utan äger man ett äldre hus, då är det en ständig process. Man tar det ena rummet först, det andra rummet sen och så diskuterar man och man pratar med de som bor där och kommer överens om vad som ska göra. Ett äldre hus är lika med renovering, kommer att pågå hela tiden. Och så är det faktiskt i ett flerbostadshus också. Och det är det tankesättet, det mindsetet som vi vill flytta in. Och vi jobbar väldigt mycket med att flytta mindset hos ledningsgruppen, hos våra kunder. Att börja med någon sorts förstudie och lite workshop och flytta det här tankesättet till ett nytt tankesätt. Då. Och det är helt rätt tid nu. Vi har sett en jättestor förändring hos våra kunder de senaste 2 åren. Och det är så glädjande att se. Hållbarhet har kommit in i som perspektiv som alla vill vara bra på. Vi har också ledningsgrupper som nästan oftare har övervägande del kvinnor hos fastighetsägare idag. Och det gör också att vi tycker att det är lättare att få alla att se kunden lite bättre. Man ser hyresgästerna och kunden lite bättre idag än vad man gjorde för 15 år sedan kanske. Så att det är rätt tid nu. Det känns jättepositivt.